Idag tänkte jag visa er hur man kan göra den här Instagram-ikonen. Och för att göra den här så behöver du 172 stycken vita gummiband, 52 stycken lila gummiband, 52 stycken rosa gummiband, 46 stycken brandgula gummiband och 10 stycken gula gummiband. Och här till de färgade här i mitten, då har jag använt gel i gummibanden för att de ska bli lite så här glänsiga och liksom... Ja, lite så. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Men ni behöver i alla fall det. Ni behöver också en platta och en krok. Så nu sätter vi igång. Vi ska börja och ta loss den som är i mitten. Så vi vänder på plattan. Så tar vi vår krok. Och så med hjälp av kroken så tar vi loss den här stora blå som vi har här på baksidan. Och sen... Så trycker vi på mitten och då brukar den lossna jättelätt. Och sen så tar vi bara bort den här. 1, 2, 3, 4. Då har vi 2 stycken vita. Sätter här. 2 till. Och sätter här. Så tänk på att ta 2 stycken hela tiden. Hit, så att vi har 2 kvar här. Sen tar vi 2 stycken vita och sätter här. Drar, gör ett kryss och sätt på. Så den blir dubbel. Sen tar ni en krok, går ner här igenom och tar de 2 längst under. Och drar dem framåt. Går ner här och tar de 2 och drar fram. Ni är här och tar de 2 och drar fram. Så att man tar de 2 som är längst under och drar fram hela tiden. Så, och så trycker vi ner. Och så tar vi 2 stycken vita och sätter rakt över på allihopa. Tänk på att ta 2 stycken när ni sätter rakt över så det inte blir något fel. Oj. Ta bort det här håret. Sen så tar ni en krok och drar över kedjan så den kommer över till mitten. Så, och så trycker vi ner. Och sen så nu så ska vi göra den lite större. Så tar vi en vit och gör den dubbel och sätter den här. En vit till och så snurrar den 3 varv. Så en, gör ett kryss. 2, gör ett kryss. Och 3. Tar ni kroken och går ner. Ja, så tar ni det dubbla som är i mitten och inte längst ner. Och drar det framåt. Sen tar ni denna sidan. Tar ni en vit. Gör den dubbel. Och sätt här. Sen tar ni en vit till. Och så snurrar ni den en. Gör ett kryss. 2. Gör ett kryss. Och 3. Går ni ner med kroken här igenom. Och tar det dubbla längst nere. Och dra fram. Sen så tar ni en vit. Och sätter den på 6 stycken. Ta en vit till. Och sätter på 6 stycken. Och sen tar ni, trycker vi ner. Tar ni 2 vita. 2 gula.
tänk på att alltid ta två stycken så ni inte glömmer det. Och sen så tar vi brangul och sätter här. Tänk på att ta två stycken med dem också så ni inte glömmer det. Och två vita i slätet. Drar ni över denna vita och denna vita. Sen tar ni er krok och drar över så att kedjan också kommer över. Och så nu när vi har gjort den lite större så kan vi inte göra på de här kanterna utan bara på de här i mitten. Så då tar vi vår krok och tar de två som är längst under och dra över. Och så trycker vi ner. Och sen så ska vi göra den lite större igen. Detta är sista gången vi gör den större. Då tar vi en vit, gör den dubbel och sätt här. Ta en vit till och snurra den tre varv. Så en, gör ett kryss, två, gör ett kryss och tre. Tar vi vår krok och går ner. Ta det dubbla som är i mitten och inte de två längst ner. Dra det framåt. Samma sak på denna sidan. En vit. Gör en dubbel. Och sätt här. Och en vit till. Och snurra den. En. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Och tre. Ta vår krok. Och gå ner. Och ta det dubbla som är här nere. Och dra det framåt. Sen tar vi en vit. Och sätter på 6 stycken. Och en vit. Och sätter på 6 stycken. Ja. Och sen tar vi 2 stycken vita. Och sätter här. Tar vi 2 gula. Tar vi gula. Tar vi brangul. Och jag vet att många av er säger en annan, alltså ett annat ord för brangul. Men man kan liksom säga två olika ord. Och det andra är jättesvårt för mig att säga. Det är därför jag säger brangul. Men om ni kollar i beskrivningen så står det andra. Jag vill inte säga det för att jag tycker inte det låter bra. Sen tar vi 2 rosa och 2 vita. Nej, de vita skulle vara där, rosa där och så en brangul till. Eller 2 här. Förlåt, det blev lite fel. Drar vi över denna och drar över denna. Och så drar vi över kedjan. Och kedjan på andra sidan. Och sen nu när vi gjorde den större så ut i kanterna rör vi ingenting. Utan på de här i mitten tar vi de två som är längst under och drar dem över. Och så trycker vi ner. Och nu så ska vi inte göra den större längre. Så då tar vi en vit. Och sätter här. Och drar den till 6 stycken. En vit till. Kan vi sätta här. Så 1, 2, 3, 4, 5 och 6.
Och en vit. Här så är det en, två, tre, fem, och sex. Och sen så tar vi två stycken vita. Tar vi en grön. Så två stycken där. Två där. Två där. Och två där. Sen tar vi två vita. Två vita. Fortsätter vi med brangul. Brangul. Rosa. Rosa. Och vita. Sen tar vi de långa och drar över dem till mitten. Tar vi vår krok och tar de två som är längst under och drar dem över. Tänk på att få med båda två. Och nu när vi inte gör den större så tar vi ju allihopa. Så att ni inte glömmer någon. Så, och så trycker vi ner hela vägen. Och sen så tar vi en vit till. Och sätter på sex stycken. En vit till. Och sätter på sex stycken. Och en vit till. Och sätter på sex stycken. Sen tar man två vita. Fortsätter vi med de brangula. Vit. Brangul. Rosa. Vit. Rosa. Oj. Rosa. Rosa. Och vita. Drar vi över denna långa vita. Denna långa vita. Och denna långa vita. Tar vi vår krok och tar de två som är längst under och drar dem över. Och så trycker vi ner. Och sen tar vi en vit. Och sätter på sex stycken. En vit. Och sätter på sex stycken. Och en vit. Och sätter på sex stycken. Sen tar vi två vita. Tänk på att alltid ta två stycken när man drar rakt över. Brangul. Rosa. Vit. Rosa. Rosa. Rosa.
Rosa, vit, rosa, lila och vita. Drar vi över denna långa, denna långa och denna långa. Då har vi vår krok och tar de två som är längst under och dra över. Och så trycker vi ner hela vägen. Och sen så tar vi en vit och sätter på 6 stycken. En vit och sätter på 6 stycken. Och en vit och sätter på 6 stycken. Och sen så tar vi två vita, tar vi rosa, rosa, vita, rosa, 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 lila, vita, lila. Lila. Och vita. Drar vi över de här långa vita. Och sen tar vi kroken och tar de två som är längst under. Och dra dem över. Och så trycker vi ner. Och sen tar vi en vit och sätter på 6 stycken. En vit på 6 stycken. Och en vit på 6 stycken. Tar vi två vita. Tar vi rosa. Rosa. Rosa, vita, lila, lila, vita, lila, lila. Lila och vita. Sen drar vi över de här långa vita. Ta vår krok och ta de två som är längst under och dra dem över.
och så trycker vi ner. Och sen så tar vi en vit. Sätter den på 6 stycken. En vit på 6 stycken. Och en vit på 6 stycken. Sen tar vi vita. Och rosa. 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 Vita. Hallå. Vita. Lila. Vita. Nej, nu blev det någonting. Vi tar väck de vita. De vita. Här skulle efter. Det ska vara vit, rosa, rosa, rosa. Lila. Vit. Vit. Lila. Vit. Vit. Lila och vit. Så förlåt om det blev rörigt, men om ni ser här nu så är det vit, rosa, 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 lila, vit, vit, lila, vit, vit, lila och vit. Sen drar vi över detta långa och detta långa. Ta vår krok och ta de två som är längst under och dra dem över. Och så trycker vi ner. Och sen tar vi en vit. Sätter den på 6 stycken. En vit. Och sätter på 6 stycken. Och en vit. Och sätter på 6 stycken. Sen blir det vita. Och sen blir det bara lila nu. Nej, det blir det inte alls. Förlåt. Det blir rosa menar jag. Så rosa. Och rosa. Och sen blir det lila och vita. Det är nästa rad som det bara blir lila. Eller vita i hörnen och så lila. Nu snurrar jag till det mycket, men okej. Okay. Och här blir det nu vita. Och vita. Lila. Och vita. Drar vi över den här. Och så tar vi denna och drar över. Och denna drar vi över. Tar vi vår krok och tar de två längst under och drar över. Och så trycker vi ner hela vägen.
Sen nu så ska vi göra den lite mindre. Så då tar vi de här två vita hit. Och de här två vita hit. Tar de två längst under. Och dra över. Sen tar vi de här två vita hit. Och de här två vita hit. Tar de två längst under. Och dra över. Tar vi en vit. Sätter den på 6 stycken. Och en vit här. Och sätter på 6 stycken. Tar vi vitan. Och sen tar vi lila hela vägen bort. Till den sista, för där ska vara vita. Och så två vita här i slutet. Då har vi över denna långa vita. Och denna långa vita. Tar vi vår krok. Och tar de två som är längst under. Och dra över. Och så trycker vi ner hela vägen. Tar vi vår krok. Och så ska vi göra den mindre nu. Så de två vita hit. Och de här två vita hit. Ta de två som är längst under. Och dra över. Samma sak här borta. De två vita hit. Och de två vita hit. Ta de två som är längst under. Och dra över. Och sen så tar vi en vit och sätter på 6 stycken. Och en vit och sätter på 6 stycken. Sen tar vi 2 stycken vita och sätter rakt över. Och detta är sista gången vi gör det. För sen så ska vi fästa. Dra över den här. Och dra över den här. Tar vi vår krok. Och tar de två som är längst under. Och dra över. Och så tryck igen. Och sen så tar vi de två som är längst under. Och drar dem. Eller vi tar de två på denna sidan. Och drar över hit. Så. Sen tar vi. Två vita. Tänk på att ta 2 stycken. Så. Sen tar ni er krok. Och sätter tillbaka de två ni precis tog därifrån. Så.
Och så sätter ni tillbaka de andra två som är på den sidan. Drar ni också och sätter över hit. Så att alla är på denna sidan. Så nu blir det många gummiband. Och sen tar ni en krok, går ner här, tar de två längst ner och drar dem framåt. Går ner här och tar de två och drar fram. Ner här och tar de två och drar fram. Ner här och tar de två och drar framåt. Tänk på att ta de två som är längst under så ni inte tar fel. Så går ni ner genom alla vita här och tar en vit, den sista, och drar den upp, sätter på kroken och tar den här längst bak och drar över och så fäster ni utan att den skulle gå sönder. Så ta en ny vit då. Om den går sönder så ta en ny, för att det är inte bra om den går sönder. Och så drar ni loss. Och så får ni dra lite i den. Så att den fixar till sig. Och sen så gör man gummibandet. Och det är jag inte så bra på att förklara hur man gör. För jag bara sticker in där jag tycker och drar igenom. Så får ni bara fixa till den lite så blir den jättebra sen. Nu har ni gjort den här Instagram-ikonen. Och dagens bild kommer från elsa.oman.35. Och hon har gjort en jättefin marshmallow. Så tack så jättemycket för bilden Elsa. Det var jätteroligt att se. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!